Tjena tjena bloggen, ska gå och... Tjena tjena bloggen, ska gå och ta lite spruta. Ser de kul här då? Jag skulle haft en extra stor för mina muskler. Ja, det var lite. Jag tog en liten åt. Ja. Tack, tack. Oset avklarad av Anna Båla. Det har gått att ta med sig vaccin nu. Många ska...